B-moll är din, din käraste tonart. Anne, det du kallar för B-moll, det är snarare stämningsläge. En jordmån alltså, där det växte sig bra alltså. För skulle jag räkna det som ett B-moll, sätta in en tonart, då fick jag följaktligen engagera mig i konsekventa tonartsutvecklingar alltså. Nej, så ligger det inte till. Men har du absolut gehör? Ja, nej, det tvivlar jag på. Alltså. Men den som lider att absolut gehör kan ju ta en tablett eller något liknande om det finns någon sån innan han går på konserten, som jag inte störas av det där bemålandet. Så ligger det till med den saken alltså.